fortfarande berget framför dig. Sitt! Har du laddat på nytt? Hvis du sett fler här. Vänta. Kan gott sett fler. Du måste zooma, eller? Fort. Bra, fröken. Kom igen. Jämta. Kom igen. Här bort. Kom igen. Kom här. Här ser jag uppe på backen. Ser du? Ser ni klart 20 meter rätt fram här. Ser du också? Ja. Vi borta kan. Nej. Kan hända tullar så ut så är det på. Nej, det var inte. Sitt! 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 Apport! Frint, jämte! Bra, fröken! Ta hit med den! Bra, fröken! Kom idag! Kom idag! Kom idag! Bra, fröken! Kom igen! Kom igen! Nej, så fin! Det är så fin. Snyggt så bort då. Sitt! Jag tror jag är nära det här. Nej. Där är det ett ute hodet. Okej, kom då. Nu får du nu världens bästa skudd från. Jo. Kom bara fram dit. Ja. Bort. Bra, Siri. Bort. Ja, vänta inte, det kommer fler. Bort. Kom igen. Nej. Bort. Bort. Bra, rypevän. Kom, jänta mig. Kom! Kom till morfar! Bra, fröken! Rypa här! Åh, så flink! Ja då! Kom! Så flink! Sitt! Sitt! Fann du rypa till mor? Sitt! Sitt! Får du hålla henne i råda? Sitt! Rypa, sitt! Hvor du ska? Stå rätt ner här! Fann du räva i gir och kom! Gå på den högen där. Fort. Sätt framför.